Jag ska berätta hur det är att dö. Vi snackar om vår favoritserie, Laban. Ja, vad händer runt omkring oss då? Vi är på Comic Con. Jag är bara här för att hitta första numret av Väderlapparna. Då kan ni skriva in er info där. Det är rätt så praktiskt att vi får välja själva vad vi får komma in. Vi ska komma in överallt. Yes, man får skriva Pokémon i Spirit Animal. Jag måste tänka mer på mitt Spirit Animal. Det kommer att avgöra hur hela resan kommer att bli. Det är det, alltså ska man ta ett seriöst. Va? Ja. Det finns ju många seriösa. Det finns många seriösa djur. Absolut. Många skojar också. Pelikan heter skojar. Skrattbåsen. Har du helst honom? Oh, vänta. Jag har ju den perfekta. Nej, jag ska inte vara sån skojare. Jag ska skriva ett djur på riktigt. Ett riktigt seriöst djur. Ja, riktigt allvarligt. Inget jävla skojare djur. Jag ska du ha skogens kone kanske? Kan du se mig som en älg? Vad ser du mig som? Jag vet inte. Det är ju bolavariuset. Vänta lite, älg. Den vita. Varför måste du poängtera att det är den vita, Johan? Det är den vita älgen. Okej. Okay, ja. I Värmland. Du vet vilken älg det är. Ja, ja. Basse vet. Ja. Jag vet den också vilken älg det är. Så du vill införa etnisk rensning av alla de andra älgarna då? Nej, jag menar inte på den älgen. Johan, är det så att säga? Det är precis som du. Du biter till det krasen. Ja. Ska vi hänga backstage? Ska jag visa vilket håll man ska sätta i kaffet på? Vänta, så du klarar inte ens det? Jag gör det. Efter några försök. Några gånger under eventet så switchas det här till en VIP-yta som bara ner till dem. Då blir det så annat ljus, annan musik. Ska vi gå med i 10 000 meters? Vi skulle kunna gå till PR och säga figen till figen till kassan. Shit, vilket prank! Vi klarar det! Jag har lite skuldkänslor nu, jag kände det där var inte rätt av oss. Gå tillbaka och säg förlåt. Förlåt för vi gick förbi, det var inte meningen. Samma vid intervjun. Ja, precis. Jag vill gärna vara anonym i ert inslag. Ja. Kan ni fixa det? Jag får be 3 blurrade ansikten. Nu är vi på hotellrummet. Sen gjorde vi lite musik här när vi kom in. Det stämmer så här typ film noir soundtrack. Det är den här känslan man ska ha liksom. Någon kommer dö ikväll. Och sen kommer det lite så här ruffig detektiv. Allt kommer vara svartigt. Här är en 3,5 mm kabel. Vad går detta till? Det hörs ingenting. Om vi startar TV:n. Men något måste väl gå att göra. Vet du vad? Det är någon som har satt igång den här som läser upp undertext. Du är mitt enda. Du är mitt enda hopp. Välkommen in. Fick du också en fin välkomstmusik? Ja, yeah. Oh my fucking god. Jag lät den vara på. Jag tänkte, ja. Oh. Jag ska berätta hur det är att dö. Jag vill fråga högtalarsystemet. Jag vill lösa mordet som har skett i det här hotellrummet. Den här soundtracket. Den ligger och utsprider här. Där! Filmar du förut? Den är inkopplad. Fan vad sjukt. Vi fixade det! En sak som jag är väldigt nöjd med är att den här gången kommer jag faktiskt få en bra säng. Men du kommer inte få sova i samma rum som mig. Det är för att du inte kunde sköta det. Precis. Nu måste de hålla oss isär. Next time we're sleeping in separate rooms. Jag var sugen på det alltså. Eller det känns rätt. Jane Eels och Dilly Gasson din. Nej. Johnny Stål. Okej. Okay. Men det känns rätt perfekt som den är. Ja, faktiskt. Vad snygg kameran är. Tack. Är den ny? Det är fast. Det finns ju
Jonas. Varför har ni snott hennes kamera för? För att den är bättre än vår andra. För ni har alltid haft en så här hardcore camcorder. Innan man startar med YouTube, gå klart skolan, skaffa ett jobb och få lite livserfarenhet. För det är så här många av så här många som faktiskt kan jobba med det. Var det en bra panel? Det var en bra panel. Vi hörde 5 minuter av den, men det var bra. Nej, fanskapet för att köpa till det också. Alltså du har verkligen en otursdag idag. Ja. En härlig morgon vid A6. Vilken idyllisk utsikt. Det är dag 2 nu. Jag tror inte vi filmar så mycket efter vårt meet and greet. Typ ingenting. Nej, vi gjorde typ ingenting utan var käka. Vi missade ingenting. Nej, men idag händer det mycket mer. Vi ska premiärvisa recensionen idag. Vi ska ha en Q&A direkt efter det. Och sen ska vi ha en meet and greet. Nej, det var lite folk. Ja, jag fattar inte, det var kul till oss först. Det kommer kanske bli fortsatt. Det är du då. Förhoppningsvis. Nu ska Basse ta fram recensionen på sin laptop. Titta, vi klarade Basse. Ja. Den var redan igång. En sak som jag tycker du borde göra, Basse, det är att ta ett sånt här Love to Game klistermärke. Sätta på din där. På din skitdata så du inte kan spela någonting alls på. Love to Game, jag spelar minröj varje dag. Ja. Hej och välkommen till Felix recensera. Jag kommer ihåg hela manuset utantill, så jag kan bara köra hela. Alltså det här är ju så... Det är färdigt. Oj, oj, oj. Vi har fått igång radiohässla om nu alltså. Nu kör vi. Vi behöver inte visa någon recension här. Precis, vi har det fixat. Välkomna till denna välfyllda förhörsvisning, premiärvisning av ett avsnitt av Felix recenserar. Detta är en recension av en tecknad film som heter Simba the King Lion. Håll käften! Hyenan slickar tigrans röv. Du kan bara verkligen rita att hyenan slickar tigrans röv. Röv, titta, de spanar in. Händerna, mina vänner, en orm har blivit blind. För att titta på solen. Hjälp, hjälp, jag har blivit blind. Vad skulle du göra med gossedjuret, alltså Joppe från Rädda Joppe? Jag skulle göra så att han tappades bort för alltid. Det var ju någon som skickade någon bild på gosedjur från Rädda Joppe med en liten skylt, typ så här. Fart helvete. Till den stilen. Så jag tror att han som gjort Rädda Joppe eller någon relaterat till Rädda Joppe gillar inte den recensionen så mycket. Vi ska ha meet and greet. Vi har precis parkour-kanalen ska vi starta med. Uh-huh. Det har kommit jävligt mycket folk även här. Så det behöver ta halva dag. Yep. Nu är meet and greetet slut. Och en sjuk grej hände under meet and greetet. En liten bit av min tand gick av, typ såhär mitt i, från ingenstans. Under hela andra halvan stod jag typ såhär utan en bit av min tand. Men jag tror det gick bra ändå. Ingen märkning. Nej, precis. Vi är färdiga med alla våra events nu. Och tydligen så är det någon som har blandat en bristring till Basse. Häng med! Då har vi lite specialare här. Du får välja en vanlig om du vill. Annars är jag specialare. Kör på nu. Alltså, det här är ju vanlig för Basse. Du får ju lite skylla dig själv när du satt standard liksom. Det ska vara lite peach monin här i. Och sen lite passionspuré. Och så toppar vi det med lite ananasjuice. Förlåt, apelsinjuice. Ta ananas också. Smaka det här. Nej, jag vet inte riktigt.
det är 80% gott. Ja. Så någonting som bara sabbar det. Eftersmaken är sena. Det är det, det är lite sån konig i det. Och det... Ja, det ränner i hela kinden. Vill ni prova eller? Okej, Johan kan prova. Har ni vatten? Verkligen eftersmak. Alltså, i början smakade det bara gott. Drink. Ja, det är en liten detalj fel typ. Ja. Men ingen rekommenderar att sälja till andra kanske? Nej, inga storsäljare. Nej, på det. Känner du det? Det är lite avståndsdryck. Nu kommer bränna, men det värsta var nog att den var så jävla kall. Vad tycker du om den då? Den här är ju marginellt bättre. Den var jävligt god. Vad händer? Nej, vi ska åka hiss hela vägen ner då till entrén. Vad har hänt sen senast? Ni har haft en meet and greet, ni är trötta. Jag står på en scen och pratar en mic, jag är trött. Och nu är det ju mat då som är ja, fan det här skulle så kunna vara så här. The Trap-albumomslag. Asså? Har ni suttit länge och väntat förresten? Ja, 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 jag är 40 minuter. Jag var tvungen att kolla upp klart på vem vi träffade. Jag sitter och svarar rätt på alla frågor och så här. Ja, jag kunde, oj, jag kunde det. Vem var det som bästa mest? Ja, det var Johan. Ja, extremt allmänbildad Johan. Extremt allmänbildad. Vadå? Jag? Jag har redan sett det här avsnittet. Kolla vad jag fick av en idag. Wow. Shiny Pokémon card. Den ser ju fake ut. Lägg av alltså, sluta. Är det för ny för mig? Här går vi på den rakaste vägen i Sverige. Den här vägen är ju ritad med linjal va? Med min yrkeskompetens. Så jag gillar inte riktigt det. Det är inte så här en riktig boulevard heller så det är imponerande. Nej. Det är ju... Han är alltid på så dåligt humör. Det går det, Johan. Ja men det är den här vägen alltså. Är det för att den är rak, Johan? Ja, det är det. Jag älskar ju raka vägar. Vi snackade om det igår också. Det blev lite förstorat att jag ogillade vägar som svängde. Och det är inte hela sanningen. Jag klarar av vägar som svänger. Det är bara när de är raka då. Det är då jag föredrar dem. Jag tycker det är jättesmidigt. Det är okej att de finns så länge de är nära dig liksom. Mm. Ja. Du lägger lite ord i munnen på mig. Jag vägrar lyssna på det här. Ja. Fan, vi kan inte ta in såna nya som är bättre på ordvitsar än vi. Jag är hungrig nu. Ska jag erkänna. Och vi har gått vilse i gallerien. Ja, det har vi. Ja, det ligger i food courten. Men det är inte mysigt alls. Alltså, den här. Tushana och Nyris då? Representativ bild. Ja. Hallå grabbarna. Det är min standard jämt när jag går in i typ ett Discord-samtal eller någonting. Kliver in, bryta isen, vill man ju göra. Hallå grabbarna. Alltså då garvar de ju läppen och så. Ja. Flabbfest. Ja. Du gör det. Jag vet precis. Hade jag bestämt en biljett till flabbfest, det tror du inte. Ja, det kan jag överlag rekommendera. Jag har catchphrases. Vad är din catchphrase? Nej, det var det då. Var det? Nej, men ska hallå. Det gå eller? Ska det? Aggressivt. Fy vad alla bara garvar. Öl på det här. Ja. Till den långa tystnaden innan. Öl på det här. Helt vänskap. Käkat, tysta 20 minuter. Alltså pyser, alltså verkligen som att luften går ur samtidigt som man försöker få ut ett meddelande. Jag har ju öl på det här då. Exakt. Och vi bara, ja, vad ska vi annars göra? Vad ska vi göra? Alltså vad ska vi göra? Det är klart, vad fan. Det är sista dagen. Vi har precis checkat ut. Vi ska gå till eventet och ha våra grejer. Kolla, han är fan taggad. Jag fick fruktbollar av Basse och Felix så jag är faktiskt jättetaggad. Felix ansikte är redo. Det här är lite mer retro Felix ansikte. Ja, andra glasögon. Där är dock en version som jag saknar va. Den allra första gången vi använde det nya introt så var det typ så här. Det här typ står så här som flyger förbi också. Men ja, vi tog bort det sen för vi insåg att det var lite för bra. Ja. Vi hade ju fler delikatorbollar igår. De rök. Ja. Så det kommer inte räcka till alla idag. Det för det, jag kommer inte ha en sån här själv. Tanken var ju att vi skulle bara ha det på en av grejerna. Ja. Så detta är egentligen bara en liten bonus. Ja, precis. Så det kan man kanske droppa. Det ser lite fattigt ut. Men det skulle vara tagligt. Precis, det går bara fett. Hur lång är det? Det är 1,95. Ja, jag tror. Det är en kan vi få en hej och välkommen till Felix recenserar. Okej. Hej och välkommen till Felix recenserar. Tack så mycket.
skit igen. Tredje gången. Det var nog den lugnaste. Ja. Minst folk idag. Ja. Det är sista dagen också. Det var också. Folk fick lite tid och pratade lite mer. Och det går var det, eller båda de andra var ganska chop, chop, chop. Det är ju nu väldigt kort Han dysar oss. Vi ska tydligen spela Angry Birds nu. Det hände helt plötsligt. Stora på! Har du kört den mycket för, Felix? Jag har knappt kört det. Typ en halv gång. Det kan vara kanske topp 100 sämsta inga saker. Men vi kan även arga för båden. Topsresorna, för den är glada. Vi satt om va? Den är rätt glad. Sebastian, hur många gånger har du spelat Angry Birds? Noll. Noll? Vi precis hörde att var det 4 billion downloads. Så att vi är nog de enda i världen som inte prövat Angry Birds innan. Vi är då under en scen. 33 000. Vad tittar vi på det resultatet? Det där gick ju fucking värdelöst. Vi ska bara gå runt, för vi har typ inte hunnit göra det. Och kolla på stället. Det är ju den draken de använder i Game of Thrones, alltså den CGI-draken. Meet and greet, den månader kostar också 1500. Ja, okay. Vi hittade Park 2. Det är svårt, det är så jävla press. Alltså ändra på det vinnande konceptet, det är ändå, du vet, för varje år som går så blir alla hypade för uppföljaren. Och vad är det nu? 2000, hur länge har det? 3000 år, alltså det är ändå, tänk på hype alla varit länge. Tjena, får vi störa lite? Ja. Jag vill bara undra vad ni tycker om uppföljaren. Uppföljaren? Ja, Schack 2. Ni spelar, vad tycker ni om? Är det bättre än jag tycker den är jävligt bra, 10 av 10. Alltså på riktigt, fucking, häng med, häng med! Okay. 19! 19? Alltså, den här frågan, har alltså, de blivit en förbättring här alltså? Jag vet inte alltså, jag tyckte 18 var jävligt bra. Ja, jo. Var kan man köra Farming Simulator? Ja, var är det? Så en affisch som har stått plant där ute för Farming Simulator 19. Ja. Det verkar inte bra. Ingen aning faktiskt, jag har bara varit här på GameStop så att... Har du kört Farming Simulator 19? Va? Har du kört Farming Simulator 19? Nej. Nej, 18. Men det finns inga spelare. 18, ja jo det har vi alla kört. Ja, ja. 19. Kan du inte stänga ner kort och bara köra Farming Simulator? En med Farming Simulator. Ja. Står det olika bönor med John Deere-kepsar. Min tog. Jag körde mot det. John Deere mot det. Jag körde Ferguson. Vi ser inte på VR, tror jag inte. Alltså, jag gillade att du började få till det här med okay, traktor känns på ett sätt. Skördetröskan känns annorlunda. Ja, lite annorlunda. Men du får till den vibrationen. Det bästa VR är det här, gubbflaggan 4. Den har den på med en massor. Den bara hänger ett alarm. Åh, nej. Från kronan igen. Farming Simulator 19, som är skyldig. Fan, man ska kanske spela det. Inte här heller. Alltså vi letar efter Farming Simulator 19, vi hittar inte det någonstans. Vi måste testa det. Bara... Vi har inte Farming Simulator. Nej, vi får nöja oss med Sprite. Nu ska vi dra. På stationen. Ska åka hem. Men det har gått himla bra känns det som. Ja, verkligen. Jag ska ta ledigt från och med 20 november och typ ett år fram. Så jag kan bemästra Farming Simulator 19. Så det kan bli lantbrukare på riktigt. Ja, exakt. Jag kan skriva in i mitt CV så. Visst, jag har inte jobbat så här med det, men jag har spelat jävligt mycket Farming Simulator 19. Alltså. Det är slut nu. Det är slut. Det är nog bokstavligt talat bara några sekunder kvar på minneskortet. Tack till alla som kom. Ha det bra. Hej då.